Hej välkommen tillbaka, det här är kapitel 2 nu så det är en ny spellista om man tänker på Youtube då. Jag ska börja med att läsa grafer som om du följer med så hittar du det i sidan 74 till 76. Jag ska inte gå igenom någonting egentligen, något exempel men jag ska gå igenom koordinatsystem. Den som är viktigt att du måste veta om koordinatsystem. Det viktigaste, är att du, äh, inte viktigaste, det, en av de viktigaste är att du fattar att det i origo är det 0 och 0. Okay. Så x där är 0, y är 0. Okay. Mm. Och det här är x-axeln. Eh, ibland kallar man till Våg är horisontell. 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 Um, axel också. Eller linje säger man också. Och det kan man ibland vågrädd. Linje. Det här uppe här är i axeln kallas man också som vertikal linje och lodrätt. Så din lärare kan växla till dessa eh, ord. Eh, det, finns, det finns två linjer som korsar varandra, alltså linje Ovanpå x-linje är ju positiv och höger av vertikal linje eller lodrätt linje är ju positiv. Så här är ju när man skriver en koordinat, så skriver man x och y. Så i den här är ju x är positiv, y är positiv. Vi kallar den för första kvadranten. Här i den här ovanpå uh, horisontell linje eller x-axeln så har vi att vi kallas den andra kvadranten. Och här är det, eh, X här är negativ och Y är fortfarande positiv därför det är på X-axeln. Eh, och vänster om Y-axeln. Här är det nedanför X-axeln och eh, vänster om Y-axeln ser att det, det negativa tal där. Vi kallar den för tredje kvadranten så att båda x och y här är negativa. Och okay, i fjärde kvadranten då har vi eh, x här är positiv, men y är negativ. Så till exempel jag skulle eh, ge dig en punkt som negativ 3 och negativ 2. Då vet jag redan att jag hittar den i tredje kvadranten så negativ 3 är X där, X först och sen negativ 2 är där. Så den här punkten är samma som den här koordinaten. Vad är den som du skulle göra egentligen i hela det här av, avläsa grafer avsnittet. Vi ska titta först, mer, mer först. Om den, jag skulle ta den här punkten. Vad är det för koordinat? Så tittar jag vad det X är, det är 2. Vad är Y är ju 6. Så det är ju 2 6. Om Jag skulle titta på den här uh, punkten. Och koordinaten är ju 9 för X. Där här. Och negativ 3 för E. Y e, inte e. e. Ja, då har du lärt dig hur man avläser grafen. Så so, om du är redo så går du som sagt till 74-76, 2001 till 2006. Och vi ses till nästa genomgång. här det så alltså bra. Hej då!